entendeu? Que burro que é. Där du har det. Vi lägger av med detta så tar vi vänta en kamera och filmar lite istället. Tror jag. Vi måste vara roligare. Sitta här och tröka som en jävla bok. Han har nog rätt. Sådär. Åh, vi kommer. Vi gör det. Varför då? Klockan är 2:30, då hinner vi inte äta. Nej, det har du rätt i. Men vi kan nöja oss med någonting att dricka så länge. Vad vill du ha? Bara ta en kopp te. Fröken! Fröken!
Kan jag få en kopp te till min syster här och en extra whisky med vatten? Du kan inte dricka whisky, Stina? Kan jag inte? Va? Snart ser man väl dig med cigarr i munnen också. Fröken? Kan jag få en samba? Det där gjorde du bara för att reta, Stina. Det är precis som du ville säga mig någonting. Kanske är det någonting jag vill säga dig. Eller någonting jag vill visa. Jag kanske hädanefter gör vad jag vill. Jag gör vad som faller mig in. Förstår du? Vi betalar när vi går. Det går inte. Går det inte? Båda bestämmer för ett sånt. Ja, men vi kanske vill betala när vi går, då får ni väl ändra på era bestämmelser. Jag bråkar inte, jag betalar. Vad kostar det? 52 kronor med service. Du skulle inte ha betalat. Det är väl inte att bråka om. Ja, men du kunde vänta tills vi hade gått. Det är faktiskt en principsak att inte betala för någonting som man inte har fått. Och middag, god kväll, det här är aktuellt, jag menar aktuellt. Aktuellt, ja, aktuellt och aktuellt, frifilm, mest aktuellt närmare bestämt. Vi har tänkt att vi skulle ge några bilder från ett sommarsoligt och glatt Göteborg. Vi har en reporter där på platsen någonstans. Hallå, hör du mig? Ja, jag hör dig, du. Har du någonting att säga oss om vad som kommer att hända här? Vi ser att det är Götaplatsen, men kan vi få en närmare kommentar? Ja, vi skulle väl kunna säga att det är dans. Det är inte på Brännö brygga och det är verkligen inte någon speciellt bohuslänsk musik. Men roligt har man hela tiden. Så här på sommaren så är det skönt någonting organiserat. Och ett sommarglatt Göteborg jublar alltså för den här underhållningen. Det var väl fint att vi åtminstone fick en liten kommentar till de här fina och glada sommarbilderna. En sen eftermiddag i Göteborg. Någonstans nere i hamnen så har vi en man på en båt. Hallå, hör du mig? Hallå. Får du med ner i hamnen? Ja, det är glada bilder som hinner vi tydligen se. Och dansa gör även de små. Ja, bara på sidan som lider på vatten här uppe på Petarplatsen. Hallå, ja, vi hör att inte är på, ja. Vi har en rapport någonstans nere i hamnen. Det lär pågå aktiviteter med flygvapnets helikopter från Säve. Ja, jag hör att inte vi hör den komma in här. Den kommer väl att hova om en liten stund. Den piskarsan lägger upp en mängd skum här. Det står en riktig dimmer idag runt båten kring oss. Ja, det var väl skojigt att få höra ett litet ord där nerifrån också. Det ser verkligen vått ut. Hur är det egentligen? Vad är det som pågår där nere? Ja, det är en räddningsövning egentligen. Se, helikoptern hänger fritt här och nu ska den fira upp en man här från den här båten. Ja, det ser verkligen inte trevligt ut. Tänk om man skulle ramla i det där vattnet. Kallt verkar det vara, fastän det är sommar. Ja, nu lämnar han oss lite långsamt här. Får förmodligen bege sig av uppåt älven.
Hallå, ja. Ja, vi kan fortfarande se helikoptern här. Det är en fantastiskt rolig och praktisk skapelse. Ja, vi ser hur den lämnar oss här ovanför. Trädgårdsföreningen, det är ett annat ställe dit man kan bege sig en solig sommar eftermiddag i Göteborg. Efter de här glada rytmerna från Karibiska havet och helikopterrotorernas dunkande så hör vi en helt annan musik. Något regn är det väl knappast att tala om, men solstrålarna, de kan ju vara nog så varma även de. Tillbaka till Götaplatsen verkar det som. Kan vi få höra några ord därifrån en gång till? Hallå? Tyvärr, det verkar inte som vi har tid till mer här. Får lov att sluta. Men glatt är det ju åtminstone i slutavsnittet. Ett soligt och glatt Göteborg alltså. Hallå? Ja, jag hör att vi får sluta nu. Sluta och sluta. Ja, ifrån Göteborg hör vi alltså att det är dags att koppla loss.